Bom bom. Vänta, jag ska bara kolla om min kuk är kvar. Nope. Ja, kicksviggan, jag skämtar. Ja. Nu hoppas jag att jag är full lobby. Nu kör vi. Up on the floor, I know you see me looking at you. When you already know, I wanna fuck you. Yeah. Fuck you. Då. Eller hur? I'm God, it's gonna be bussin. Oj. Vänta. Focus! Boja. This is my farm, guys. Kan inte dra, jo. Farm. Level. Level 19, suck it, baby. Yeah. Wow, vi blev utkickade. Eurokick, host has left the game, alltså. Bra. Nej, vi blev utkickade för att hosten lämnade. Ja. Alltså jag börjar tro att livet hatar mig. Jag har typ ingen notifikation någonstans längre. Åh, nu är båten här. Wow! Wow! Vilken motherfucker, alltså. Största motherfucker i existence. Hello, Alex Hats! Alex Hats, do you hate me? Random Jason, Alex! Random Jason! Hallå? Hör ni mig? Yo, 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 another boat. Asså, explain yourself. Let's do this. Alltså Tom. Har du 9 morötter? Har du en? Man, you broke as hell. Jag ska inte säga något, jag har 0. Vadå? Åh, jag går jätte... Jag tror inte min level! Just need to lie some more track orders. Du, me and my fucker. Do you? 12! I'm dead. Oh my fucking gosh, I'm fucking dead. Oh my god, spooky story time. Det var en gång. En person, vid namn. I got. Wow, vad ljus jag är. Yeah, I like a lighting. Baby girl, Psych! No lighting here! No lighting allowed! Varför hör jag ingen? Jag hör ingen!
Hallå? Fredrik? Va? Fy fan vad rasistiskt alltså. Är jag Sverige? Jag har inte rört någonting. Hejdå. They shouldn't be here, Jason. Stop them. Ingen aning om musiken går, men... Hej, hej! Hello! There's no way out! Hello, Fortnite woman. Hello. They want to hurt you, Jason. Don't let them. Det skadade Jason. Låt dem inte. Wow. You were kicked the host has left the game, also wow. Vad fan händer? Alltså varför hör jag ingen för? Alltså varför hör jag ingen? Varför? Där är ert fel alltså. Psyk, psyk. Vad fan har hänt? Input settings. Va? Nej. Hur fan ska jag veta? Jag vill sluta streama och kolla på det här.